Jag filmar. Bra. Ta den här. En åtta. Tama, Star, Walnut, Kit. Får vi spela mer, mannen? Lät det bra? Jamen! Är du nöjd? Kan jag få sånt när jag fyller år? Ja, då. Ja, tack. Absolut. Var det pinnarna du pekar på, eller? Nej. Hinner jag åka iväg 10 minuter, eller? Ja, gör det. Jag gillar allt. Bra. Det är den här som inte gillar kakor, så vi ska tvångsmata med kakor. Gillar du kakor, Lina? Jag gillar kakor. Ja. Jag gillar också kakor. Sebastian gillar kakor. Mikko gillar kakor. Självklart. Tobbe då? Nej. Den kan man inte ta bort och bara kanske. Ja. Precis. Helt rätt. Det har vi det. Yes, du kan äta nu. Mm. Du är så snäll. Mm. Så givmild. Kommer hem. Ta en löprunda. Springer. Nordic Soundlab. Jag kom på det. Du, jag kom på det. Hallå, öppna. Vi är in. Är hemma öppna? Hej. Hej. Vi vill in. Kom och öppna. We'll be right back.
Hur många koppar kaffe har du druckit nu? Det blir dyrt. Mm. Nej. Jag skickar faktura sen. Ja. Har vi bara kaffe på då? Kaffet går på mer än studion. Vill att jag... Det här är långt. Berätta en kort. Det är en kort. De korta behöver du inte bry dig om för att finns det. Okej. Okay. Bara de långa där. Okej. Okay. Versionen. Nej. Så det gör ju ingenting om jag spelar fel där. Nej. Nej, då jag spelar det där ändå. Mm. Kör vi samma sak igen då? Sida, eller? Det är bra att ha båda sidorna. Mm.